Hästkraft, sport och engagemang. Så kan ridsporten sammanfattas. Med hästen i centrum möts tjejer och killar, unga och äldre på lika villkor. Hela livet. Det är inte så åldersfixerat. Till exempel rider man ju ihop med folk efter sin egen nivå. Min stora dröm är att komma till OS i Tokyo 2020. Mitt mål med det här året är att komma upp och rida ett antal trestjärniga och känna att jag börjar bli stabil på den nivån. Man behöver inte tävla, man får tävla om man vill. Alltså, det är så brett. Jag började rida på ridskola när jag var 7 och då var det habiliteringen som hade det som förslag som sjukgymnastik för mig. Det som från den allra första början som lockade var väl att det är så himla fina djur. Ja, men den liksom häftiga känslan att hålla på med så pass stort djur och kunna kommunicera. Jag har ju haft turen att de jag har ridit för och rider för, att de ser möjligheterna. Jag brukar säga att jag kan göra det mesta, men på ett annat sätt kanske, och det kanske tar lite längre tid. Allting går bara vilja och finns. En av de största delarna tycker jag är att det är ridsport för hela livet. Jag ser mycket i andra idrotter att man är väldigt engagerad när man är liten. Och sen kommer en period där man måste satsa supermycket. Träna flera gånger i veckan, till exempel. Med ridsport, där kan du pausa ett tag. Du kan engagera dig någon gång i veckan. Sen när du blir äldre kan du fullt satsa igen om du skulle vilja. Det är en av de viktigaste särarterna i ridsporten, tycker jag. I ridsporten är vi stolta över möjligheten att du kan rida, träna och tävla på lika villkor långt upp i åldrarna. Vår utvecklingsmodell omfattar alla ryttare och sträcker sig från ryttarmärken till mästerskapsmedaljer. Ta del av den på ridsport.se.